Hej och välkomna. Mitt namn är Hampus och jag arbetar på Sveriges läkarförbund. Runt om i landet har vi 26 lokala läkarföreningar vars främsta uppdrag är att ge stöd till medlemmarna samt att förbättra de lokala arbetsvillkoren. Idag befinner vi oss i Örebro för att träffa Örebro läns läkarförening som bland annat finns här på USÖ. Samtidigt som Sveriges läkarförbund driver svensk hälso- och sjukvård framåt på ett nationellt plan så pågår även ett arbete på lokal nivå. Ja, för vi som jobbar i lokalföreningarna, vi träffar ju våra medlemmar dagligen. Och det gör ju också då att vi kan driva frågor som både gäller den enskilda individen men också kollektivet. Och här inne på operationsavdelningen jobbar Josefin. Hon är narkosläkare och i hennes arbete ingår det jour. Ibland kan hon behöva ta ett jourpass om till exempel en kollega blir sjuk. Och förut var den ersättningen ganska dålig. Jag jobbar som narkosläkare och narkosläkare behövs ju dygnet runt så vi har väldigt mycket jourer. Tidigare har det varit svårt att få en kollega att ta den där extra jouren för ersättningen var väldigt låg. Men sen vi i lokalföreningen fick till en förbättring i kollektivavtalet så har det blivit mycket lättare. Nu får man ersättningen procent istället för kronor och det är lika för alla läkare på kliniken oavsett vilken jourlinje man ingår i. Vad bra. Hur gick det inne på operationen? Jo, men det gick strålande. Nu ringer min telefon så jag måste ta den. Ha det så bra. Ja, det vi hörs. Ja. Hej Josefin. Utöver att förbättra läkarnas villkor genom olika typer av avtal så hjälper läkarföreningen medlemmarna på individnivå. Det kan handla om frågor som rör lön, arbetsmiljö, utbildning eller att tolka olika typer av kollektivavtal. Ja, och läkarföreningen har ju då fackligt förtroendevalda på de olika arbetsplatserna. Klinikombud som oftast även funkar som skyddsombud. De fungerar ju som en länk mellan styrelsen och medlemmarna. Helena, du kan väl kanske berätta lite om hur det är att jobba som fackligt ombud? Absolut. Några av de vanligaste frågorna som jag får från mina arbetskamrater gäller ju arbetstider, schemaläggning och löner. För inte så länge sedan så var det en kollega som skulle förhandla sin specialistlön och behövde hjälp. Tillsammans med lokalföreningen så tog jag då fram nationell statistik och vi hjälpte kollegan med råd om hur man kan agera i en löneförhandling. Med vår hjälp så lyckades kollegan faktiskt förhandla upp sin lön med 2000 kronor vilket var betydligt bättre än förväntat. Kul att höra. Bra jobbat! Örebro läns läkarförening har kontinuerlig kontakt med chefer på olika nivåer inom regionen. Framförallt i så kallade samverkansmöten. Det gör att cheferna kan driva vidare frågor som är viktiga för medlemmarna och på så sätt förbättra läkarnas arbetsvillkor. Vi har ju läkarbrist inom flera områden och att vara beroende av hyrläkare det är problematiskt. Så det som vi behöver göra det är att försöka fortsätta att förbättra läkarnas arbetsvillkor så att de som regionen ändå lyckas rekrytera väljer att stanna kvar här hos oss. Nu har ni fått en inblick i Örebro läns läkarföreningsarbete. En av 26 viktiga läkarföreningar som jobbar för att arbetssituationen ska bli så bra som möjligt för alla läkarförbundets medlemmar, oavsett var i landet du arbetar. Tack för idag!